Dans ce supermarché suédois, en plus de regarder la liste des ingrédients des produits, certains consommateurs cherchent également à connaître leur origine. Après l'onde de choc provoquée par le retour de Donald Trump à la Maison-Blanche et ses récentes décisions controversées, dans certains pays, des consommateurs ont décidé de manifester leur mécontentement en boycottant les marques américaines. För mig så börjar det faktiskt med att jag behövde agera. När jag inte får rösta i det amerikanska valet, när jag inte kan demonstrera på gatorna i USA, då känner jag att jag måste göra någonting. Le mouvement est né grâce à une page créée sur les réseaux sociaux. Pourtant, certains consommateurs suédois reconnaissent que ce boycott est difficile à mettre en övre dans leur vie quotidienne. Ja, men det är ju svårt också för allting är ju liksom amerikansk touch i så det är hemskt så då ska man nästan bojkotta allting egentligen. Gud, jag tycker det är lite svårt att säga för att ja, man går ju och gör sina dagliga inköp och man tänker kanske inte alltid vart det kommer ifrån.